Visar de regerande världsmästarna Xu Jin och Fan Chenlong visar den titeln in. Thank you.
skruv och fart anbelangar. Gör man nog klokt i att inte bjuda in kinesiska motståndare allt för mycket. Ja, nu är rollerna ombytta. Det var Fan Zhendong och Xu. Congratulations, Fan Zhendong and Xu Xin. You are the Swedish Open 2017 Men's Doubles Champion! Föga förvånande och snarare programenligt blev det Fan Zhendong och Xu Xin som tog hem titeln i herrdubbel. Dock inte utan att stöta på patrull i form av Hongkong-spelarna Wong Chun-Ting och Ho Kwan Kit. Nu är det alltså slut på dubbelspelet och vi går vidare med singelspel. Detta avgörs i bäst av 7 set och inte i bäst av 5. Först på tur står damsingelfinalen, då vi har den hittills okända och stora överraskningen Chan Ching-Tong som ställs mot dampingisens suverän på 2010-talet, Ding Ning. Igår besegrade Chan Ching-Tong såväl världstvåan Chen Wang som världsettan Zhu Yuling. Frågan är, kan hon göra det för tredje gången i rad och slå trefaldiga världsmästarinnan och olympiska mästarinnan Ding Ning? Bara den som är här om 5 minuter får veta. Här är det alltså final i damsingeln.